sedan avslöjade SVT årets absolut viktigaste nyhet. Vem som ska bli julvärd. Och det här, det var ingen lätt beslut. Jag är här då för att söka jobb som årets julvärd. Då har jag en formulär här. Ja. Punkt 1. Firar du jul? Om jag firar jul? Absolut, varje år. Vi brukar göra så. I min familj så... Punkt 2. Är du mysig? Mysig? Det vet jag inte. Det, ja, kanske är det, eller? Mysig? Ja eller nej? Jo, jag är mysig. Det kan man nog säga. Vi går vidare. Punkt 3. Avsluta meningen. Ser du stjärnan i det? Blå. Fel. Va? Röd. Nej, det ska vara blå. Ser du stjärnan i det röd korrekt? Röd är korrekt. Tyvärr. Punkt 4. Finns tomten? Hur menar du tomten om den finns? Punkt 4. Finns tomten? Ja. Jag fattar. Självklart finns tomten. Idiot. Va? Tomten finns ju inte. Nej, det vet jag. Men jag tänkte att när du ställer frågan i det här sammanhanget så ska jag säga... Så du ljög? Ja, du. Tack och hej. Ja, men fortsätt rita du då. Skicka in Sara Dawn Fiverr.